Hela glada matmedborgare. Det var ett tag sedan vi sågs och det beror på att jag fått en ganska stor uppgift här att ta mig an nu. Under de kommande veckorna så ska jag undersöka om och i så fall hur det är möjligt att skapa ett helt cirkulärt livsmedelssystem i Saltvik. Jag har börjat med att grotta ner mig i bioavfallet. Vad som skulle kunna göras med det för att det ska bli mer cirkulärt här systemet. Och för att få lite hjälp så här börjar jag med att träffa Jesper Svanfeldt på Svindlingens deponi och Anna Häger på Flexens för att fråga vilka möjligheter det finns då och vad som kan göras. Och jag tar med mig tre saker från de här två mötena. För det första så är det fullt tekniskt möjligt att lösa det här. Det går att bygga ett eller flera kraftverk i Saltvik som kan ta tillvara på allt bioavfall. Nummer två, det är viktigt att ha en plan för vad man ska göra med den energi som skapas om man ska använda den till att tanka fordon och i så fall vilka fordon man tänker sig tanka. Och sen framförallt nummer tre som Hanna Häger är inne på är att man bör kanske börja med att försöka minimera mängden bioavfall innan man bygger stora biogasverk för att ta tillvara på en massa sopor. För att vi slänger väldigt mycket mat och det är ingen bra idé att försöka göra biogas av all den här maten. Det är bättre att slänga mindre mat och göra biogas av sånt som inte går att äta helt enkelt. Men vi kan ju titta på de här inslagen från mina två intervjuer. Vi har planer på att bygga en biogasanläggning där vi då ska hantera ett antal olika avfallsfraktioner, tanken. Huvudråmaterial är ju hushållsavfallet, alltså det blir bioavfallet från hushåll. Det utgör ungefär 50% av de mängder vi har räknat med. Sen är det en del annat då som vi hoppas få in också i de här kamrarna. Det är delvis slakteriavfall, trädgårdsavfall, en del fiskavfall och så vidare. Så det blir en sån här samrötningsanläggning. Ursprungsidén var ju att kanske nyttja då rötresten som sådan egentligen, alltså efter att den kommer ut från kamrarna då, köra lite efter kompostering och sortera ut det som inte hör hemma där då. Och därefter då kunna köra ut det till jordbruket till exempel som ett jordförbättringsmaterial. Men nu har vi ju då istället börjat titta på en vidare förädling av den här rötresten. Alltså vi har ju idag då tillgång till även andra material som man skulle kunna göra något vettigt av. Alltså jag tänker främst på träavfall. Rent träavfall som vi får in ganska mycket här. Vi har trädgårdsavfall. Sånt material som man i större utsträckning skulle kunna blanda ihop med den här rötresten och vidareförädlat biokol i ett steg två då, eller en andra process. Och hela den här processen då som vi tittar på, så där försöker vi också då sluta det här systemet så mycket som möjligt. Att det är ju inte bara gasen vi tar tillvara och själva rötresterna, näringsämnena, alltså kvävet då främst, så vill vi också kunna nyttja antingen genom att ladda det här biokolen med återvunnen kväve under den här processens gång. Eller att få den här kväven helt utseparerad som en skiltprodukt då, som en skiltgödselprodukt. Om vi riktar in oss på Saltvik då och tänker så här, tänk om Saltvik skulle kunna på något sätt skapa ett helt slutet system med det här bioavfallet där man liksom tog tillvara på allt och allting utvanns till energi och man återförde näringsämnena till jorden och sådär. Är det möjligt och hur skulle man kunna göra det? Det är säkert möjligt eftersom jag tror på vårt projekt och att vi skulle kunna genomföra det här. Det finns faktiskt tekniker och kunskap idag att kunna göra det. Det handlar bara om att kanske nu då att någon måste vara först ut med det och där tycker jag vi passar ganska bra in med tanke på hur vårt bolag ser ut då och så vidare. Så där skulle ju vara intressant om vi kunde lite gå i bräschen också för just det här och visa att det går att få ett slutet kretslopp av alltihopa. Men är det fruktansvärt dyrt då att bygga sådana här anläggningar, rötkammare och biokol och liksom det kostar en massa pengar och sen det du får ut är inte värt så mycket? Eller går det att tjäna pengar på det också? Den här ekonomin är ju ett sådant här ständigt diskussions
ämne när det gäller just de här biogasplanerna. Det är många som ifrågasätter hur du ska kunna få ekonomi i det här. Och det är helt klart att det är en utmaning. Den största utmaningen är för oss då när vi tittar på fordonsgasen, det är ju att det finns ju ingen etablerad liksom fordon, alltså det finns ju inte fordon idag på Åland som drivs av fordonsgas, och det finns ju inga tankstationer sedan tidigare och så vidare. Så det är ju liksom en ny etablering av den här tekniken. Jag tycker ju att flera mikroanläggningar kanske, om man använder dem på rätt sätt och har en färdig plan för hur man ska ta vara på energin, så kan det vara bättre än att ha en enda stor anläggning och det ska köras allt material dit. Det är ju min tanke. Och det är ju... En anläggning är, ja, säg Kvarnbo, med närhet till ändå ganska mycket avfall och sen kanske användning för det är inte så dyrt. Sen kan man ju också titta på vad ska du göra av den här rötresten då? Det finns ju kanske en fördel att om vi tänker på jordbruket som kanske har en ganska enhetligt substrat. Du vet vad du sätter in och du vet vad du får ut. Du har inga problem med plastföroreningar och sånt kanske i samma utsträckning som vi kommer att ha. Så det finns kanske en fördel att ha flera mindre anläggningar där du kan få renare egentligen flöden från vissa. Så jag tänker på rötresterna då, och lättare få avsättning för rötresten. Vad ser du som skulle vara den bästa vägen fram? Vad skulle det vara, att alla har sin egen bokashi, eller att vi har en massa olika små biogasanläggningar runt om i Saltvik, runt om på Åland, eller ska vi ha en jättestor biogasanläggning och biogasanläggning på någon central och sådär? Eller hur ska vi göra för att lösa det här på ett bra sätt? Det där är ju en superkomplex men väldigt intressant fråga. För om vi tittar liksom, om vi börjar vid hushållen och vi börjar på individnivå. Vi vet idag att vi slänger ungefär var tredje matkasse. Så att där kan man ju börja liksom, att hur kan jag minimera mitt bioavfall? För det är ju först och främst att vi måste ju reducera de resurserna vi använder. Men om vi tittar på dagsläget, att vi är bekväma till naturen och vi är kanske ovetande om hur vi kan utnyttja grödor och matprodukter till fullo. Och även att vi kanske köper mer mat än vad vi faktiskt behöver, än vad vi kan lagra. Bröd hinner ruttna bort, en morot kan se lite ledsen ut och sådana saker. Vad gör man med det avfallet? Nå, om man är intresserad av det så är ju bokashi en väldigt bra metod att gå. För att kunna skapa sitt eget liksom, näringsriktiga mull. Och det är ju också en del av att öka självhushållningsgraden. Att du kan använda de här medlen då till ditt eget självhushållande i dina egna odlingar. Och det är ju toppen. För då skapar du ju samtidigt en stor respekt för maten du har odlat. Så det är ju suveränt. Men om du är av det slaget att du är inte alls, du har inga gröna fingrar överhuvudtaget. Vad gör du då med det? Och då är det ju jättebra att allting kan gå till någon slags återanvändning, att hoppa in i ett cirkulärt system, att bli en del av det cirkulära kretsloppet av hur näringsämnen men även organiska ämnen flödar i hela samhällssystemet. Så då är det ju suveränt om det kan gå till biogasanläggningar. Så på frågan om man skulle ha många små biogas- och rötanläggningar, måste jag erkänna att jag är tudelad, för jag tror väldigt mycket på den lokala liksom, satsningen, absolut. Men samtidigt är det ju också att ska vi verkligen ha så att kommuner eller mindre samhällen kan alstra så mycket bioavfall att de kan köra de här typen av reaktorer? Då har man ju börjat i fel ända kanske. Mm. Det är bättre att helt enkelt försöka producera så lite bioavfall som möjligt. Exakt. Men sen kommer det alltid finnas liksom möjlighet att ta tillvara på bioavfall som inte går att använda. Till exempel växtrester eller från slakterier, från musterier, bröd som har blivit bränt i ugnen. Det finns ju massvis inom förädlingsindustrin, matförädlingsindustrin och så, som kanske inte går att använda, som inte är tjänligt till varken djurföda eller människoföda. Så vad gör man med det då? Så då är det bästa. Mm. Att faktiskt få det in i systemet. För idag så producerar vi väldigt mycket mat som blir bioavfall. Och det är ju ingen bra affärsidé att göra biogas på mat. Nej, det tror jag vem som helst kan skriva under på.
Det som dessutom händer är ju att matpriserna blir ju inte faktiskt det de är i verkligheten. För du producerar mer än vad efterfrågan faktiskt är. Och då sjunker ju priserna. Och det tror jag många småskaliga odlare och jordbrukare och matproducenter kan skriva under på, att de får inte tillräckligt betalt för sin mat. Så om vi börjar också i det problemänden. Så att det är inga problem med att utvinna energi och ta tillvara på matspill. Det kan vi göra. Men är det rätt väg att gå? För det finns andra källor till förnybar energi och energiresurser som faktiskt inte ska kosta samhället desto mer pengar. Men då måste vi börja också med att titta på vad är den fundamentala problematiken i den här ekvationen. Och det är det faktum att vi har ingen respekt för mat.